Precis som Rögles hockeyakademi förra veckan har även Rögle konståkning nu startat upp sin säsong med en kamp. Under veckan har tränaren Victoria Trojtskaya lett träningar på och utanför isen med klubbens åkare i olika åldrar och nivåer. Till sin hjälp har hon haft den erfarna konståkningstränaren Lotta Falkenbäck Bergqvist som har varit med som en extra resurs. Och åkarna, de är nöjda med säsongsupptakten. Saga, hur har veckan varit på kampen? Det har varit superroligt och jättebra. Vad har ni gjort och vad har ni fått lära er den här veckan? Vi har fått prova nya övningar på både mark och is. Vi har fått jobba med nya muskler och nya ingångar på isen. Och förutom Victoria, er ordinarie tränare, så har ni även haft Lotta här denna veckan. Hur har det varit? Det har varit superbra. Hon är jättehjälpsam och det har bara varit fantastiskt. Den nybyggda Akademihall 2 har möjliggjort fler istimmar för Rögles konståkningssektion. Och är dessutom utrustad med en ny skena i taket som möjliggör extra säkerhet vid svårare hopp. Victoria Trojtskaya tror att den nya hallen kommer bli ett rejält uppsving för klubben. Ja, det är först det fantastiska, alltså jättefint ishall. Jag tror att föreningen kan växa. Vi har möjligheter att få flera istimmar. Ja, massa möjligheter.